Då tänker jag att vi kan börja med ordförande Mattias Fri att berätta lite grann vad som har hänt och klubbens syn på det. Ja, som ni alla vet då så har huvudtränaren för Hammarby fotbolls herrlag, Martí Cifuentes, kommer att sluta med omedelbar verkan. Det kommer sig av att Hammarby har accepterat ett bud från den engelska klubben Crystal Palace om en övergång. Och, Queens Park Rangers, sorry. Och det leder till att Martí och även assisterande tränare Xavi Kalm lämnar omedelbar verkan. Det här är ju inte första gången vi har fått förfrågningar och intresse runt Martí, men i alla tidigare fall så har klubben och Martí tillsammans tackat nej till de erbjudandena. Men efter det här erbjudandet som vi fick nu och de förhandlingar som har varit så har vi valt att acceptera det budet helt enkelt. Vi har redan påbörjat rekryteringen av en ny huvudtränare för det här laget. Ambitionen är att vi ska vara klara med det till försäsongen startar. Men det är viktigt också att vi är noggranna och kloka i den här processen och att vi verkligen hittar den huvudtränare som kan ta vårt representationslag till nästa steg. Jag ska också vilja tacka Martí för hans tid hos oss. Med din professionalism och ditt driv så har du varit starkt bidragande till att utveckla vår klubb. Det är vi tacksamma för. Både professionellt och också på ett personligt plan så har det varit en kul tid att få jobba med dig och jag har uppskattat den. Och jag vet att du är en väldigt uppskattad ledare och kollega i vår organisation som vi alla kommer att sakna. Och jag vill passa på att önska dig lycka till i framtiden. Tack Mattias. Martí, vill du kommentera lite grann? No, totally agree with Mattias. I think that in a world of football it's not easy to part away in the terms that we do. In very good terms, always trying to find the best for the club. I think from both sides. It's been a joy to work in this amazing club for almost 2 years. I came here when I was already in a good club, chasing the dream to achieve big things with Hammarby. I think that last season we had a fantastic season where we made one of perhaps the best seasons in the history of the club. We went to the cup final, we lost on penalties, we went to Europe. I think we play a very attractive football and it was very developing for a lot of players that actually at the end proved that as a club as well we made some steps from many points of view. And then the target was to keep developing. I think that we can be proud of what we achieve as well in things that perhaps not everybody can see, but in developing the young players in the way we compete in Europe. So it has been an honor to play for these fans, for this club. And I've been trying always to do my best. Probably when I look back in some time, I don't know when, but I will look back and I will feel very proud to be part of a small part of the history of this club. And it has been a pleasure to work with all these players, to work with the staff, to work with this board, and to work with all the sporting department. And I can just say thanks to all the fans for the fantastic support. And thanks as well for all of you for the respect during my time. But I felt that it was the right moment. It's true that I've been lucky enough that some clubs have been approached, both me and the club, showing interest for me as a head coach. I felt that the job was not done, was not finished, and that's why I had a big drive to stay in Hammarby. But at some moment now, I felt that was a good time. That was a good time for both sides to accept a big challenge. This is a normal thing in football. Usually coaches will get sacked. In my case, I can say that I've been lucky enough that I get this big opportunity. And in good talks with the club, we agreed that was a good moment to live as a friends, showing mutual respect, understanding the positions of each other. And all that I can say is that I know that the future of Hammarby is bright with the people in the organization, with the players that are here.
But I just can wish all the best because these fantastic supporters and this fantastic club deserve all the best. So, yeah, tacka allihopa. Och Mikael Hjelmberg, vill du ge din syn på vad som händer med Hammarby sportsligt framöver? Jag vill såklart också börja med att tacka Martí för hans insatser i Hammarby. Ett fullblodsproffs ut i fingerspetsarna. Det som kommer hända nu är att spelarna får ledigt imorgon. Och sen så kommer vi att starta upp träningen igen på onsdag. Och det kommer att ledas av nuvarande funktioner i klubben. Vi kommer alltså inte ta in folk utifrån för att leda den dagliga verksamheten. Det handlar alltså både om planering och genomförande av träning och match. De 2 matcherna som nu återstår kommer vi alltså att hantera med befintlig stab. Och sen, precis som Mattias var inne på, så är processen redan igång med att titta på en ersättare, och där är ambitionen att ha det klart senast till försäsongsstarten i januari. Tack. Då öppnar vi upp för frågor. Ja, till Mikael Hjelmberg då. Vem blir huvudtränare då? Liksom, eller? Kommer ni ha någon uttalat sån? Eller? En gång till. Vem som blir huvudtränare eller vem som är det? Ja, precis. Det har vi en ganska klar och tydlig idé om. Vi vill gärna prata ihop oss internt om det. Vi kommer att ha ett möte imorgon när spelarna är lediga med ledarna så att vi kommunicerar det i rätt ordning. Men vi har en tydlig och klar idé med hur vi ska hantera de kommande två matcherna och träningarna däremellan. Ja, Martí då, hur känns det för dig? Det är inte så många tränare i Skandinavien som får chansen i England och the Championship. Vad är det som lockar där och hur ser du på uppdraget? Extremely happy and excited for the opportunity. I need to say that I spent 7 fantastic years in Scandinavia. I learned a lot. That made me a much better coach for sure. And I'm lucky enough to... Someone thinks that I'm good enough, that I'm the right man for their job. So it's been a fantastic journey. And yeah, all the clubs I've been, not only here in Sweden but in Scandinavia, I think I learn a lot, I enjoy a lot, and now it's a fantastic opportunity to keep developing, to challenge myself at a level where I think I can really deliver, and I'm delighted for the opportunity, and as well I'm very aware that without Hammarby this could have not been possible. Berättar du för spelarna inför matchen eller hur hanterar du det ikväll? Jag förstår inte. Did you tell the players before the game about this or how did you? Well, you guys, Swedish media is good, so I think it was out before I arrived to the dressing room. So yeah, the players were texting me, were calling me, and yeah, we just decided, even was not the plan, to just tell them because the important thing was the match today. The important thing was to try to get the 3 points, and the important thing in football is always the players. So we try to not make a big deal of it. Of course, I'm aware that even the intention was to finish the season. So sometimes the timings is not just about is not perfect. But I understand as well that at this moment of the season, the club has already a lot of competent staff in the organization, and yeah. Regarding as well the question, there is a lot of competence in this club and in Scandinavia. So I'm sure that the club will do well, and we just decided it was the right timing, but yeah, the players knew before the game. Vad tänker du om de 2 insläppta målen med tanke på att det är slut nu? Gör det dig ännu mer besviken på något vis att det slutade så här? Eller hur tänker du? I already said that. I analyzed the game. I said that it was very sad. It's not the final ending that I wished in Hammarby. And perhaps that's the feeling that I might have, that we achieved a lot of things, but we were very, very, very close to achieve something even bigger, like the cup final we lost in the penalties. I think we were very close to beat a big club in Netherlands doing so well, like Twente, and we missed just a bit. What I know is that as an organization, as a club, we move forward. So it has been a huge development. In these 2 years, not because Martí Cifuentes is the best coach in the world, just because there is a lot of competence in the organization, because there's a big drive, and because the potential of this club is amazing. So yeah, I will
I'm sure that when I look back to these 2 years, I can just feel proud about the things that we achieve, knowing that the foundation for the future is stronger than ever. Mikael, ni har ju gissningsvis varit beredda på att ett sånt här scenario skulle kunna dyka upp i och med att ni har haft intresse på Martí, som ni säger tidigare. Hur länge har ni liksom kunnat förbereda er på det här scenariot? Och hur långt har ni kommit i liksom jobbet med att rekrytera någon ny? Ja, men exakt. Det gick ganska fort faktiskt i den här med Queens Park. Så att vi har inte haft jättemycket tid på oss att förbereda, men jag tycker att vi har hanterat det på bästa möjliga sätt. Det är klart att någon form av beredskap har man alltid vad det gäller tränare. Så att den processen har väl startat eller påbörjats, och vi ska väl såklart fortsätta och sätta oss ner och fördjupa oss och diskutera och gå igenom alternativ och försöka hitta den bästa möjliga lösningen för Hammarby på lång sikt. Sen har vi som sagt vi har 2 matcher kvar också i Allsvenskan och ett antal träningar däremellan att hantera, men det har vi en tydlig plan för som vi kommer kommunicera imorgon. Kim Hellberg, är han en kandidat framåt här på lång sikt? Jag tror inte att jag ska börja ge mig in och spekulera i namn här nu med er här. Vad kan ni säga om det budet som har kommit? Och är det en klausul som aktiverats, eller vad rör det sig om för summor så att säga? Jag kan svara det tråkiga svaret på den, att vi pratar inte om några summor, men vi har haft en förhandling och båda parterna var överens. Så att då får man tänka sig att båda parter var nöjda med det som vi kom fram till. En fråga till Mikael Jernberg. Vad blir viktigt för er i tillsättandet av den nya tränaren? Alltså vad är det för kravprofil ni tittar efter? En tränare som kan spegla våran identitet, skulle jag säga. Sen är det klart att vi vill spela en offensiv och framåtlutad fotboll. Så det är väl en tränare som kan stå för den eller de delarna. Men han måste definitivt spegla Hammarbys identitet, precis som Martí har gjort på ett bra sätt. Med att spegla klubbens identitet, tänker på någonting annat då än spelsätt, eller är det bara offensiv fotboll? Ja, det är klart, frågan kan man ju fördjupa sig i ganska mycket, och det kommer vi att göra. Vi är väl inte riktigt där än att vi känner att vi behöver dela med oss av hela den processen med alla er här, just nu i alla fall. Nu går ni in i 2 avslutande matcher utan någon huvudtränare. Varför väljer ni att acceptera det här budet? Ja, precis som Mattias sa så är det 3 parter som är överens. Vi anser att det här är den bästa lösningen för Hammarby just nu. Och ja, vi får helt enkelt ta det vidare, och jag tror att vi kommer att kunna växa som klubb ytterligare av det här också. Om man ser ur ett större perspektiv har väl Hammarby förlorat 2 assisterande tränare nu med Xavi, HTFs tränare och sportchef för. Har det varit för turbulent i år på personalsidan? Ja, det är väl klart att om man jobbar med bra och kompetenta människor så finns det en risk att det är andra som tycker det också, och att de då får nya uppdrag. Så att det är väl klart att det har varit en lite större omsättning än önskat, så är det ju. Samtidigt så tycker jag att det visar på att vi har väldigt många bra, kompetenta ledare och tränare inom organisationen som är redo för andra och större uppdrag. Så att det är helt enkelt någonting som vi får hantera utifrån det. Martí, vad är du stoltast över med din tid i Hammarby? The connection with the players. I think that we managed to create a culture in Årsta where the drive has been so big to develop from everybody. And of course, we had some up and downs, but I think when I look back, we created a way of understanding this job, this profession that we love. To love football, to try to do our best, but I think there is a lot of desire, a lot of drive into just try to get better. So I'm really proud of that. I'm really proud of many amazing moments that we share. I think this season, European games were fun. The atmosphere in the stadium was something that I will remember all my life. I think that last season we had a lot of great games at home. So there's a lot of things that we have been through, some difficult moments. If we look back at this spring, it was not easy, and still the team turned, and now
It's true that the feeling is that the last 4 or 5 games has not been as good, but we are still one of the best teams in the second round of the season, with the second youngest average age of the whole league. So that means that there is something going on here, and now it's about the club to keep on pushing, but there is definitely a foundation that I think that we have been part of it, and I feel proud of that for sure. Om man ska sammanfatta din tid här som Hammarby-tränare, finns det någonting du är självkritisk kring eller missnöjd med, så till hur det blev? No, there's always things that I can improve, that as a person you always would like to perhaps do better, but that's life. So sometimes as well things are not meant to be. If there are a lot of ifs. What if we score this on the cup final? What if perhaps people would have a different view? But I look back, and what I know is that in many areas we have developed, and I do myself. So I'm very self-critical, and I made a big analysis on the things that I can improve, of course. Many of them I'm going to keep in tight for me, as you can understand. But the main one is that for me, I have the experience to coach a guy from Barcelona, having the opportunity to coach in a big club like Hammarby in Sweden. I learned a lot, and that made me develop a lot as a coach. So I'm really grateful for the opportunity, and yeah, I will try again in another country, in another culture, try to be the best coach I can be. And yeah, I don't know how long I will keep it, but I'm 41, so hopefully I still have a lot of years in front of me to keep improving and learning. Några fler frågor? Det är som sagt en jättechans för dig det här i Queens Park Rangers. Hur ser du på dem som klubb då? De ligger ju näst sist. Men det är ändå en klassisk klubb. Du får bo i London, gissar jag. Ser du på det? Amazing club, an amazing club with amazing history. So, as I said before, I'm lucky enough that I have the opportunity to coach now in Hammarby, now next in Cooper Rangers. That is a fantastic club with a lot of history. It's true that the situation in the table is not optimal, but that's why they're looking for a chance. So I'm looking forward to start tomorrow a new chapter. For me today was more about talking about Hammarby, about talking about the fantastic 2 years that we spent together, and from tomorrow I start a new page on my career, and I'm looking forward to achieve big success with my next club. Några fler frågor? Då tackar vi Martin, Mattias och Mikael. Tack så mycket allihopa.